Utan. Kammaren övergår nu till att debattera näringsminister Ibrahim Baylan, Socialdemokraternas svar på interpellation 702 av Erik Palmqvist, Sverigedemokraterna, angående Sverige som gruvnation. Ordet går först till näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack, fru talman. Erik Palmqvist har frågat mig hur min syn på behovet av etablering av nya gruvor i Sverige harmonierar med det faktum att de båda regeringspartierna i riksdagen konsekvent förkastar samtliga förslag som syftar till att förtydliga och förenkla de tillståndsprocesser som reglerar gruvnäringen. Samt om regeringen avser att vidta åtgärder som konkret syftar till att stärka Sveriges ställning som gruvnation och därmed öka vår försörjningsgrad gällande metaller och mineral. Fru talman, svensk gruv- och mineralnäring har stor betydelse för Sverige som land, i det regionala och lokala perspektivet samt utanför Sveriges gränser. Det handlar om arbetstillfällen, välfärd och utvinning av mineral och metall som är viktiga för en grön omställning. Sverige ska fortsätta utveckla gruvindustrin och samtidigt vara ett föregångsland inom mineralnäringen när det gäller hållbar utveckling. Det är viktigt för regeringen att Sverige har moderna och effektiva tillståndsprocesser. Tillståndsprocesserna för gruv- och mineralområdet regleras i både miljöbalken och minerallagen. Regeringen har därför tillsatt Miljöprövningsutredningen med uppdrag att lämna förslag på åtgärder för att uppnå en mer modern och effektiv prövning enligt miljöbalken. Utredningen ska lämna sitt betänkande i december 2021. Regeringen har dessutom tillsatt en utredning om prövningsprocesser och regelverk för en hållbar försörjning av innovationskritiska metaller och mineral. Utredningen ska analysera och föreslå förändringar av prövningsprocesser och regelverk så att bättre hänsyn kan tas till både till ett projekts lokala miljöpåverkan och dess samhällsnytta, till exempel minskad klimatpåverkan. Samt så att en större andel av det värde som gruv- och mineralnäringen genererar kan komma hela landet till del. Utredningen ska lämna sitt betänkande i slutet av oktober 2022. Regeringen har också gett Domstolsverket, länsstyrelserna och Naturvårdsverket i uppdrag att ta fram samlad statistik för miljöprövningen. Sådan statistik är viktig, inte minst för att följa utvecklingen av handläggningstider och identifiera lämpliga effektiviseringsåtgärder. Uppdraget redovisades den 12 maj 2021. Fru talman, att öka återvinning och stärka den cirkulära ekonomin är viktiga insatser som bland annat görs inom ramen för regeringens strategi och handlingsplan för cirkulär ekonomi. Regeringen kommer att fortsätta stödja utvecklingen av hållbara värdekedjor från råvara till insatsvara eller slutprodukt. I ett sådant arbete är Sveriges gruv- och mineralindustri samt gruvklustret som helhet helt centrala aktörer. Regeringen har även fortsatt sitt arbete kopplat till regeringens strategi Smart industri, där gruv- och mineralnäringen är inkluderat. I budgetpropositionen för 2021 finansierar regeringen även en satsning på metaller och mineraler ur sekundära källor. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Erik Palmqvist, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Statsrådet, tack för svaret på min interpellation. Svensk gruvnäring har en väldigt lång tradition. Den har utgjort och utgör än idag en hörnpelare för oss som industrination. Svensk gruvnäring är modern och väsensskild från många sinnebilder av smutsiga män med hackor i trånga gruvorter med virkesstötter. Vår gruvnäring ligger i framkant både vad gäller säkerhet och innovation, och den har en nära koppling till akademin. I Sveriges gruvor utvinns alltså inte bara metaller och mineral, utan där utvecklas också allt från energibesparande ventilationssystem till tunga lastbilar och högspecialiserade gruvmaskiner. Inom svensk gruvindustri forskas det, och där utvecklas nya miljövänliga brytmetoder och processer för efterarbete. Det som i folkmun lite felaktigt kallas för återställning. Jag vill att det ska vara så här. Jag vill att vi ska bli bättre på att värdesätta denna för landets välstånd så viktiga industri. Jag vill att vi ska fortsätta att ligga i topp och vara en ansedd och respekterad nation på det här området. Jag vill att vi ska ha världens mest moderna och miljövänliga gruvindustri. Och jag vill att vi visar omvärlden att det går utan barnarbete, slavliknande arbetsförhållanden och extrem miljöpåverkan. Och fru talman, när näringsministern i en intervju för en tid sedan slog fast att det behövs nya gruvor om vi ska lyckas med elektrifieringen och att vi inte bara kan oja oss när vi läser att kobolt utvinns av barnarbetare i Kongo, så höll jag naturligtvis med honom, men jag började också fundera. Jag kom att fundera över
hur det kan komma sig att ett land med en regering vars företrädare uttalar sig i så positiva ordalag ändå faller som en sten i internationell jämförelse gruvnationer emellan. För så här är det, fru talman. På 4 år, från 2016 till 2020, har nämligen Sverige som gruvnation betraktat sjunkit från 8:e till 36:e plats i ansedda Fraser Institutes ranking av länder som internationella bolag anser att det är attraktivt att investera i. Från att ha spelat i samma liga som USA, Australien och Kanada placerar vi oss nu tillsammans med länder som Mali och Ghana. För att vända den utvecklingen behövs inte fagra ord. För att vända den utvecklingen behövs att man spottar i nävarna och kavlar upp ärmarna. Jag noterar att i statsrådets svar finns många fagra ord om svensk gruvindustri och dess betydelse för oss som nation. Och inget fel i det. Men förutom utredningar och sammanställningar av myndigheternas statistik kopplat till miljöprövningen ser jag inte en enda stavelse som antyder något som liknar ett enda skarpt förslag som syftar till att vända den nedåtgående trenden. Och det, fru talman, det gör mig orolig. Så min fråga till statsrådet är alltjämt: avser regeringen att vidtaga åtgärder, alltså fatta konkreta beslut som syftar till att stärka Sveriges ställning som gruvnation och därmed öka vår självförsörjningsgrad gällande metaller och mineral? Tack. Tack för det, näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack, fru talman. Det är ju så, fru talman, att den här frågan handlar ju om varför man här i riksdagen säger nej till en del initiativ som kommit från oppositionen. Så var ju själva grundfrågan. Och det, svaret på det är ganska enkelt. Om det redan pågår ett arbete så är det ju som att försöka slå in öppna dörrar. Jag förstår att man i opposition har ett intresse av det för man vill verka kraftfull. Men om en utredning redan är på gång där man just tittar över de regelverken så finns det ju inte mycket till mening att säga det igen. Och i det här fallet, fru talman, så är det ju så att även om Erik Palmqvist nu säger att det där är onödigt så är det ju så att om han läser igenom dessa rankingar ordentligt så ser han att Sverige hävdar sig väldigt väl när det gäller hållbarhet, när det gäller teknik, när det gäller produktion, när det gäller investeringsvilja. Vi ska ju komma ihåg att det som gruvindustrin i Sverige har nog aldrig gått bättre än vad det gör idag. Och gruvindustrin i Sverige planerar för investeringar som inte bara de största någonsin för gruvsektorn. Det är de största industriella projekten någonsin i vårt land. Uppemot 400 miljarder planeras ju för investeringar de kommande 20 åren. Inte minst i norra delen av landet där ju det finns väldigt stora förutsättningar. Så är faktum. Och tittar man dessutom, vi nu pratar om faktiska, inte bara rankingar, faktisk utveckling, så är det ju så, fru talman, att det finns ju nästan inget land i Europa som producerar så mycket mineraler och metaller. Ta bara på järnmalm, där är ju lejonparten av det järnmalm som produceras i Europeiska unionen, produceras ju i Sverige. Så jag skulle nog säga att vi är på många sätt hävdar oss väl som gruvnation och vi ska också fortsätta göra det. Det som däremot är ett problem och som också återfinns i den här rankingen om man djuplodar i det är just våra regelverk. De anses vara för oförutsägbara, processerna tar för lång tid och man tar inte heller hänsyn till den roll och uppgift som gruvnäringen skulle kunna spela positivt när det gäller just klimatomställningen. Och för den som kanske inte är så djupt inne i frågorna som jag och Erik Palmqvist där så är det ju så att mycket av den klimatomställning, den elektrifiering som är nödvändig för att vi ska kunna klara av att gå från fossil energi till elektricitet, då krävs det ett stort antal mineraler och metaller och sällsynta jordartsmetaller. En hel del av detta finns i vårt land. Idag är vi ju importberoende, ska ju både vi och Europa. I vissa fall nästan till 100%. Och ja, det är ju så. Jag tror att det är därför Erik Palmqvist citerar mig. Att det är klart att vi kan ju inte bara oja oss. När vi ser reportage om att kobolt utvinns med barnarbete. Eller att vi har floder som har förorenats. Eller att löntagare och arbetstagare förgiftas i gruvor i Asien. Utan vi måste naturligtvis också själva agera. Och vad är det då som är problemet? Ja, om regelverket, Erik Palmqvist, anses vara problemet, till exempel Fraser Institute's ranking, då är det väl rimligtvis det mest ansvarsfulla. Det är att titta igenom det här regelverket med målet att
öka förutsägbarheten, se till att få in klimataspekten på ett annat sätt än vad nuvarande miljöbalk och minerallag tar hänsyn till. Och det är ju så det går till, fru talman, särskilt när det är sådana här väldigt komplicerad lagstiftning som går in i flera lagar och som har så många olika intressen att balansera, att då ber man experter ta fram ett förslag. Och det är precis det som regeringen just nu gör, både när det gäller miljöprövningar och när det gäller minerallagen. Tack, fru talman. Tack så mycket, Erik Palmqvist, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack, statsrådet. Ja, det är trevligt att man hör om industrisatsningarna som ska ske på ens egen hemort. De här 400 miljarder kronorna kommer ju faktiskt satsas just i Gällivare. Men det är ju också så att det är en befintlig verksamhet. Under de senaste 15 åren så har det ju i princip inte öppnat någon gruva överhuvudtaget i Sverige. Så att där ser man ju också ett exempel på problematiken. I övrigt kan jag säga att jag delar ju statsrådets uppfattning om att frågor som rör tillståndsprocesser, de är ju inte alldeles enkla. Frågorna är komplexa och förtjänas att hanteras med stor respekt. Och därför bekymrar det mig mycket att det funnits tydliga signaler om de här problemen under lång tid utan att regeringen har agerat. Att saker och ting utreds är naturligtvis ingenting jag motsätter mig. Det är ofta själva förutsättningen för att kunna fatta välgrundade beslut. Men jag frågar mig, varför tillsätts utredningarna först nu när signalerna funnits där i omkring ett decennium? Näringsministern får gärna svara på den frågan. Fru talman, när vi ändå debatterar Sverige som gruvnation här idag känner jag att det är på sin plats att göra ett par klargöranden för att nyansera debatten något. Det kan nämligen tyckas att jag och näringsministern företräder diametralt olika syner på svensk gruvindustri, och så är det naturligtvis inte. Jag tror att vi i många avseenden delar synen på vilka krav och förväntningar som ska ställas på näringen för att näringen som sådan ska få acceptans i de områden där de önskar etablera sig. Det kanske finns de som tolkar mitt vurmande för näringen och argumenterande för vikten av att ge dem tydliga spelregler eller snabbare tillståndsprocesser som att jag företräder något slags av gruvfundamentalistisk linje där ingen enda jordplätt med fyndigheter ska tillåtas vara fredad. Men så är det naturligtvis inte. Och det tror jag också att näringsministern vet. Men det kan ändå vara bra att förtydliga det för eventuella åhörare. Jag tror däremot på tydliga krav, harmoniserade tillståndsprocesser och rimliga tidsramar. Näringsministern nämner återvinning och cirkulär ekonomi i sitt svar. Låt mig vara tydlig med att det inte föreligger något motsatsförhållande mellan återvinning och brytning av jungfruliga material. För att återvinna något måste det nämligen först brytas. Det gäller inte minst för de innovationskritiska mineral vi inte har någon tradition av att bryta, men även för de basmetaller som vi brutit under många hundratals år. Det är nämligen så att mycket av det järn och koppar som brutits för länge sedan faktiskt ännu är i bruk. Det innebär att den faktiskt inte är tillgänglig för återvinning. Man kan helt enkelt inte skrota bort fungerande saker bara för återvinnandets skull. Däremot så vilar det ju givetvis ett slags etiskt ansvar på oss att så långt det är rimligt använda det som redan är brutet. Det är dessutom en god affär. Det är ju redan brutet en gång och varje meter gruvort kostar stora pengar att tillreda. I Malmberget pratar man om att varje meter ort kostar cirka 25 000 kronor. Man måste, hur tråkigt det än är, se till att ha fötterna kvar på jorden och inte låta sig förföras av kollegorna i massgrosrörelsen när de proklamerar sin drömska med en världsfrånvända verklighetsbeskrivning. I alla fall om man inte vill råka ut för ännu ett hårt uppvaknande nästa gång rankingen från Fraser Institute landar på våra bord. Fru talman och statsrådet, jag inledde detta anförande med en fråga och avslutar med att upprepa den för att det inte ska glömmas bort. Varför tillsätts de här utredningarna som statsrådet lyfter fram först nu när signalen om att situationen är bekymmersam har funnits i ungefär ett decennium? Tack. Tack så mycket. Näringsminister Ibrahim Baylan, varsågod. Tack, fru talman. Nej, jag tror inte heller att åsiktsskillnaden i grund och botten är särskilt stora när det handlar om inställningen till gruvor. Likväl tror jag ändå att det finns en skillnad i synen på både jungfruligt material men också återvinning. Vi vill ju bli världens första fossilfria välfärdsnation. Vi har satt det målet och den ambitionen
under vår regeringsperiod, därför att vi tror att det är det bästa både för miljön, för klimatet men också faktiskt för den svenska konkurrenskraften. Att se till att inte vara så beroende av olja från oavsett om det är Ryssland eller för den delen Mellanöstern eller till och med norsk olja. Utan att vi kan se till att använda vår rena fina el som vi har i Sverige till exempel. Och ska vi kunna göra det, fru talman, då måste vi göra en storskalig elektrifiering av industrin, av transportsektorn och fortsätta med den som ju finns i bostadssektorn redan. Då, fru talman, kommer det att förutsätta att vi kan använda mineraler och metaller på en nivå som vi aldrig har gjort tidigare. Och det där bör ju också Erik Palmqvist vara medveten om. Att vi pratar ju om, för vi är inte de enda som ska göra detta, även om Sverige ligger främst och på många sätt visar vägen, inte minst inom gruvindustrin. Så är det ju så att den här omställningen måste göras globalt. Och då är prognoserna att bara de kommande årtiondena kommer efterfrågan på många av dessa mineraler och metaller att öka hundrafalt. Inte minst de sällsynta jordartsmetaller som vi pratar om. Och då är det så, fru talman, att man kan inte ständigt och jämt bara gräva efter nytt. Här har ju också skett en teknikutveckling. Ta till exempel bara uppe i Kiruna. I de slagghögar som LKAB har lagt på hög under de senaste 100 åren när man har haft gruvbrytning. Där visade det sig att det som tidigare bara sågs som besvär finns det ju sällsynta jordartsmetaller. Det finns ju mineraler och metaller som man faktiskt skulle kunna återvinna. Och tekniken, fru talman, har ju gått framåt att man faktiskt kan göra det och ekonomin börjar nu komma ikapp. Då är det klart som korvspad, Erik Palmqvist, att vi också ska ha fokus på den typen av återvinning. Vi har bolag och företag med innovationer i vårt land som har utvecklat teknik som kan återvinna saker som inte fanns möjlighet att göra tidigare. Det är klart som korvspad att vi ska ta fram ett regelverk som möjliggör detta, för idag är det inte möjligt. Så fru talman, jag tror att det är ett misstag att ställa en konkurrenskraftig gruvdrift mot återvinning, mot cirkulär ekonomi. Jag tror att vi behöver både och jag tror att Sverige kan spela en nyckelroll i båda dessa sammanhang. Fru talman, jag fick frågan varför det har dröjt. Ja, det är ju mycket enkelt. Om det vore så enkelt som Erik Palmqvist försöker göra gällande att allting är ju känt hela tiden, så är det ju inte. Utan här sker ju en gradvis förändring. Inte minst när det gäller praxis i de här regelverken. Det har inte skett så jättestora förändringar i själva regelverken, men praxis i domstolar har ju kommit att förändras. Ibland kommer också regelverk från andra håll. Ta till exempel vattendirektiv som också påverkar gruvdriften till exempel. Ja, då är det klart som korsplan. Då måste vi samla ihop det här och göra ett omtag. Och det är precis det vi gör. För att jag är tämligen säker på och jag känner stor entusiasm inför att om vi hanterar detta rätt, både när det gäller gruvdriften men också när det gäller återvinningen, så har Sverige och svenska folket väldigt, väldigt mycket att tjäna på. Att vi både kan göra det på ett sätt som gynnar klimatet och miljön men faktiskt också leder till nya gröna jobb. Jag i Gällivare, men alla 400 miljarder kommer inte hamna i Gällivare, Erik Palmqvist, utan de kommer nog hamna i större delen av Norrbotten. Tack. Tack så mycket. Erik Palmqvist, Sverigedemokraternas slutanförande. Varsågod. Tack för talman och tack näringsministern. Jag trodde jag var alldeles glasklar i mitt förra anförande att det inte råder något motsatsförhållande mellan jungfrulig brytning och återvinning. Jag vet inte hur jag tydligare kan framföra det, men så är det i alla fall. Mycket av det näringsministern säger låter jättebra. Jag vill egentligen ta honom på orden och tro på att han har de bästa av intentioner för den svenska så viktiga gruvnäringen. Eller för Sverige så viktiga gruvnäring. Trots detta är det något som skaver, och det är det faktum att vi här i den här kammaren har debatterat den här frågan återkommande och från oppositionens håll presenterat förslag efter förslag på konkreta åtgärder som, om de hade genomförts, med stor sannolikhet hade positionerat Sverige något bättre som gruvnation än vad som nu har fallet. Fru talman, jag har svårt att förstå anledningar till den saktfärdighet som regeringen uppvisat när det gäller att hantera de här frågorna. Speciellt mot bakgrund av att man säger att ett men gör annat. Det blir en smula obegripligt och jag vet att näringsministern kommer att slå ifrån sig när jag påstår att grunden till detta är Socialdemokraternas samarbete med Miljöpartiet. För det har han nekat till tidigare och det ska han ju naturligtvis göra som företrädare för hela regeringen. Med det sagt, fru talman, ser jag fram emot vad de här utredningarna som näringsministern hänvisar till kommer att bära för frukter. Jag och statsrådet får säkert fler anledningar till att debattera Sveriges ställning som gruvnation igen i den här kammaren.
Eftersom detta med stor sannolikhet är min sista debatt med näringsministern före riksdagens sommaruppehåll så passar jag också på att önska honom en behaglig och coronasäker sommar. Även om jag vet att han har mycket arbete framför sig innan han går på sin sommarledighet. Tack. Tack för det, näringsminister Ibrahim Baylan. Slutanförande, varsågod. Tack, fru talman. Ja, det är ju en favoritskiva just nu för oppositionen, såväl Sverigedemokraterna och deras nyfunna kärlek med Moderaterna, att hävda att det är slitningar i regeringen mellan Miljöpartiet och Socialdemokraterna när det gäller industrin. Tänk att det är precis tvärtom. I den här dynamiken, i det fokus som Miljöpartiet har haft på miljö och klimat under lång tid och den starka traditionen som finns inom socialdemokratin av industriutveckling, vilket ju, tack och lov, nu också bär frukt. Till skillnad från 10 år sedan när man ansåg att industrin var på väg ut helt och hållet. Så har vi skapat en dynamik med strikta krav, ambitioner eller klimatomställningen och satsningar på industriutveckling, på innovationer. Det här, fru talman, gör att vi nu tillsammans med industrin tar steg för steg för att kanske skapa världens första fossilfria välfärdsnation. Och tidigare när man sa det så lät det ju, precis som vi hörde nu, att det där är, vad var det du sa, Erik Magnus, Maskros drömmar. Tänk att det här är ju också drömmar för en gedigen gråsosse från Norrland. För nu ser vi ju att det som var en sanning under ett stort antal årtionden, att industrin var på väg ut, skulle flytta ut, de var på väg bort, eller de hade gjort saker, bra saker, fast historiskt. Det håller på att förändras. Och det håller på att förändras just i den delen av landet som man hade dömt ut. I norra delen av vårt land. I Västerbotten. I Norrbotten. Det planeras för hundratals, åter hundratals miljarder investeringar. Tiotal, tusentals och åter tiotusentals nya gröna jobb skapas. Så fru talman, nej. Det här handlar inte om några schismer inom regeringen. Det här handlar om en utveckling som vi alla borde vara stolta över. Och se till att hjälpa på traven. Så med det, Erik Palmqvist, tack för lyckönskningen. Det kommer nog vara mycket arbete. Vi vet ju inte hur den här utvecklas, men jag önskar en trevlig helg och en vilosam sommar om det blir så. Tack, fru talman. Tack så mycket för det. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 702 av Erik Palmqvist, Sverigedemokraterna.